Jag tycker att Ole är en väldigt skön karaktär. Ja, han är det. Men du måste ju lära dig att uttala hans namn rätt. Ole? Ole? Matian? Vem är det? Två viktiga saker där. Ja. Dels ska det vara Ole. Och sen har vi då efternamnet som är underbart utan vokaler. Mbatian. Mbatian. Förlåt. Mbatian. Mbatian. Nej, du tramsar för mycket. Ja, Mbatian. Hoppas det är rätt, för jag har läst in det här redan. En hel bok. Funkar det inte så får vi klippa in min röst just där. Det kan bli lite konstigt. Det var inte så roligt. Du går in i studion och läser in. Hej, Magda Eliasson från TV4. Jag förstår att ni är... Ole Mbatian. Kan vi ta oss vid? Det är klart.